Det var jättemörkt i min lägenhet, så jag vet inte om det här kommer bli så bra content. Nu så ska jag träna på dans, tänkte jag. För att till nästa vecka. Jag har ju haft mitt första danspass. Nu blir det annat ljus. Vi får se om det här blir så jävla bra. Jag har ju haft mitt första danspass. Det gick skitbra tycker jag. Fick dock lite åsikter om att jag inte hade så mycket rockiga låtar. Inga som passar riktigt de här pensionärerna. Så nu så ska jag träna in en lite mer rockig låt. Och jag har fått ett önskemål på Elvis. Och då hittade min kollega en bra Elvis-låt. Så att jag ska prova och se liksom hur den är. Så vi kör väl det. Ja, men den här har jag ju hört. Hon bara, ja men ta den här låten. Okej, vet inte riktigt vilken det är. Men den här har jag ju hört. Så absolut. Den här är ju dansa bugg till. Som att den är lite krångligare än vad jag var van vid då. Okej, hänget. Det här kan bli väldigt roligt. För nu ska jag kolla på när Elvis sjunger den här låten. Att du ska dansa som han dansar. Och jag har inte sett den här innan. Det här. Oj, oj. Jag känner ju dock att jag måste kunna leverera lite sånt här. Det där gick ju sådär va? Men jag hittat en Just Dance-version. Så vi får se hur det här går. Alltså, jag ska inte ta deras dans. Såklart inte, det får man nog inte ens göra. Men man kan ju få lite inspiration. Så jag ska prova och se hur det går. Det där gick ju också lite sådär. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Se vad som händer. Hej gänget. Klockan är 6:37. Det är söndag. Och jag ska träna på den här dansen igen då. Jag har ju inte bestämt alls vad det ska vara. Så jag ska försöka komma på nu vad det ska göra. För jag måste lära mig den till på torsdag. Den är ju lite speciell. Den här Jailhouse Rock. Så jäkla svår. Men jag tror att jag har en liten tanke. Det här kanske räcker, eller? Kanske inte behöver vara mer komplicerat än så. Jag tycker inte den här låten är jätterolig, men de vill ju ha en sån här låt. Så det vill bara ställa upp. Mm. Det är bra. Det är så jävla dyrt.
Ja, ni märker ju att jag inte är på bästa humöret. Men tack för att ni har kollat. Hoppas att ni tycker att de här videorna är roliga. Även om inte jag tycker det alltid. Eller alltså jag tycker det är roligt med YouTube, men jag tycker inte den här musiken är rolig. Okej, hej då. Ha en bra dag.